vakna med The Voice. Wake up with The Voice Morning Show. Så lämnar jag också in på tvätt, för det var så sjukt billigt ju. Och det är ju så härligt. Man bara, åh vad allt känns smutsigt. Okej, ner i en påse, ner på gathörnet och så bara in på tvätt och så hämta senare på dagen. Får det fint, varmt, fräscht, det doftar gott, ihopvikt i lite så här papper. Liksom. Nej, jag tyckte det var lyxigt. 30 spänn tror jag det kostar för liksom. Ja, det är billigt. Mycket tvätt. Men... jag vill bara varna, för jag lämnar också in ett gäng trosor helt enkelt, som man gör såklart. Och då hade jag bland annat några så här, tycker jag då, lite så här fintrosor. Lite det var så här, ingen rost i dem. Nej, men liksom, nej, det tänkte jag på, att det var någon rost i dem, det är inte att det var lite så bronsspår. Nej, men skärp dig. Okay. Det spelar ingen roll vad, nej, hur det var. Det här ett par lyxiga trosor. Lyxtrosor tyckte jag i alla fall, lite så här snygga. Får jag bara säga en sak, om man har string. Jag har inte string. Nej, men om man har det, då är det svårt med rostspår också, Jakob, kan jag säga. Det är väldigt lite att fastna på. Kolla, rostspår, det är bara killar som får det. Okay. Nej, men det är det verkligen. Ja, okay. Man hinner inte torka sig ordentligt. Nej, ni gör inte det. Jag vet. Anyway, fintrosorna lämnades in. Nej, och det var ju väldigt rent och fräscht och tvättat allt. Så drar jag på mig fintrosorna, då bara... Oj. Då är de... Jag vet inte vad de har tvättat dem i, men de bara går sönder. Och då de bara rasar ihop? De bara... Det bara liksom krackelerar fullkomligt. 170 dina grader eller? Agente provokatör eller? Ja, det var bara så bort. Ja, och då tar jag typ nästa fintrosa och samma sak händer. Så man tvättat med 30 jävla... spänn för tvätten. Trosorna kostar 499 kronor. Helt sjukt. Men var det mycket spets? Ja, det var det var. Det var spets, hela trosan var som en spets. Men det känns ju som att i Peru så är det alltid mycket spets. Att de är vana vid det, att det borde de ha koll på. Du, vilken fördom. Vadå, så här latinska brudar som springer runt i spets och... Nej, fast vi kan prata string och spets och bikinis också. Apropå att min kille köpte en bikini till mig i julklapp. Han såg inte att det var string när jag packade upp det. Ja, men du visade ju någon bild på det på Twitter, jättekul. Du tycker jag ska gå runt i den här på stranden. Han bara, oj, jag såg inte att det var det. Men sen gjorde jag det i alla fall. Hur kändes det då? Nej, men det kändes lite konstigt, för att innan hade jag ju solat med liksom hel rumptrosa. Så jag var helt vit. Och då så kom det sol. Jag hade inte lagt solskydd där. Så nej, det är man ju inte van att göra. Så då blev det som så här, alltså min rumpa var rosa. Den var röd, vit och brun på så här, som ett mönster, som ett psykedeliskt mönster. Det var väldigt, väldigt speciellt. Men hur som helst, jag vill bara varna för tvättar utomlands om man har fina trosor. Lämna bara in såna här bomull. Vakna med The Voice. Wake up with The Voice Morning Show. 105.9 The Voice. Stockholms bästa hits non-stop.